Hej och välkommen till min gymnasiearbetspodcast. Tanken med denna podcast är att den ska handla om fotbollens historia och dess utveckling. Första avsnittet, som är detta avsnittet, kommer handla om den svenska supertrion Grenolin. När nutidens fotbollsfans tänker på supertrios kommer nog namn som Neymar, Suarez och Messi, även kallad NSM, upp direkt upp på minnet. Eller så kanske du tänker på RBB, som är Ronaldo, Benzema och Bale, om du är till Real Madrid-fan. Men mellan åren 1949 till 1953 så var det en annan supertrio som härjade i Milano. Till och med en svensk sådan. Gunnar Gren, Gunnar Nordahl och Nils Lidholm var supertrion som år efter år skötte offensiven för AC Milan. Grenoli ledde även Sverige till ett OS-guld 1948 i London. Under dessa år var Sverige ett världsledande land i fotbollsvärlden. Vad var anledningen till detta? Jo, det var så att andra världskriget just hade tagit slut. Vilket betydde att under flera långa år så spelades inga fotbollsmatcher runt om Europa. Och runt om hela världen. Men svenskarna hade fortfarande tillgång till träning och ja, träning och att utvecklas. Under denna period så kom även väldigt många flyktingar från olika länder. Vilket betydde att svenska ligan utvecklades enormt. De fick in massor med talanger och ja, kunde på det sättet bygga ut ligan och bygga ut ryktet om allsvenskan. Det som var väldigt fascinerande under denna tid var att svenska spelare inte tjänade en enda krona på fotbollen. Vilket betydde att alla hade vanliga jobb för att kunna överleva. På den svenska OS-truppen. Att alla var amatörer. Under denna tidpunkt var det till och med förbjudet att tjäna pengar på att utöva sport i Sverige. Det var till och med en lag som fanns. Under denna tidpunkt så levde spelarna på, ja, helt enkelt på passionen för sporten. De spelade för fansen, för sina familjer och för en stolthet. Ja, då tänkte jag börja med en av de här spelarna i den svenska supertrion. Ja, det var Gunnar Nordahl. Gunnar Nordahl, han startade sin karriär i Norrköping. Där trots Gunnar Nordahls extrema framgång i IFK Norrköping så var brandmansyrket hans prioritet. Fotbollen var bara en deltidshobby. Som 13-årig slutade Nordahl skolan för att börja jobba som dasstömmare och med ölutkörning. Som 14-åring började han jobba på bruket i Degerfors. Hemma i Degerfors levde familjen med skulder på 330 kronor, vilket var väldigt mycket pengar på denna tiden. Anledningen till skulderna var för möblerna i hemmet. När Gunnar Nordahl en dag kom hem från jobbet så satt en sekreterare skickad från AC Milan i hans soffa samtidigt som sekreteraren hade talat med Nordahls fru innan han kom hem. Mötet i vardagsrummet ledde senare till ett större möte i Stockholm. Då det var svårt att kommunicera med sekreteraren, då sekreteraren inte kunde varken svenska eller engelska. Och Nordahl inte kunde engelska eller italienska. Mötet senare i Stockholm slutade med att Gunnar Nordahl gick med på att skriva ett kontrakt med AC Milan. Erbjudandet från AC Milan innebar en sign-on-bonus på 91 000 kronor med en månadslön på 13 000 kronor.
Detta var ett erbjudande omöjligt att avstå. Det var många ilskna röster i Sverige. Framför allt från IFK Norrköpings supportrar som menade att han hade sålt sig för pengar. Eftersom någon liknande övergång aldrig hade hänt tidigare så blev väldigt många människor förvånade. Gunnar Gren föddes 31 oktober 1920. Grens första började i lokalklubben Gårda BK där han stannade fram till 17-årsåldern. Under denna tidpunkt fick IFK Göteborg upp ögonen för Gren. Gunnar Gren stannade i IFK Göteborg i 8 år och gjorde en extremt stor succé under sin tid i klubben. Gunnar Gren gjorde 146 mål på 164 matcher och ses än idag som en av IFK Göteborgs största legender. Gunnar Gren belönades sedan även med anmärkta trofén Guldbollen som delas ut varje år till den bästa svenska fotbollsspelaren. Flytten bar sedan av till Italien och Milano där han värvades av AC Milan. I Italien fick han smeknamnet Professore för hans kreativitet på fotbollsplanen. Fansen i Milano älskade honom och framförallt älskade den svenska supertrean. I debutsäsongen stod Gunnar Gren för 18 mål på 37 matcher. Efter 4 år i Milano värvades han av Fiorentina där han spelade i 2 år. Det sista året i Italien som fotbollsspelare spenderade Gunnar Gren med fotbollsklubben Genoa innan han vände hem till Göteborg med rivalklubben Örgryte. Efter spelarkarriären blev Gunnar Gren tränare i Milan en kortvarig period 1952. Sedan fortsatte Gunnar Gren tränarkarriären i Sverige fram till 1979. 1991 avled Gunnar Gren i hemstaden Göteborg. 71 år gammal. Gunnar Gren lever än idag kvar i många svenskars fotbollshjärtan. Nils Nisse Lidholm växte upp i Valdemarsvik där karriären även tog fart. Nisse började sina ungdomsår i Valdemarsvik IF för att sedan ta sig till Sleipner och sedan till IFK Norrköping. Sommaren 1949 återförenades Nisse med Gunnar Nordahl som han även spelade med i IFK Norrköping. Nisse fick smeknamnet Barone i Italien som betyder baronen. Efter succén med Milan tog baronen samma väg som Gren genom att bli tränare. Nisses tränarkarriär blev en extremt stor succé och han blev även den första svensken genom tiderna att vinna ligaguldet som tränare 1983. 2007 somnade Nils Lidholm in i sitt hem i Italien.